Ja, ui, sunt cât la mobot. Capet cocker. Oh. Finns en början i allting. Bilderna berättar. Färgerna talar. Färgerna talar. Mm. Utan växter inga färger. Utan örter och färger. Växter inga färger. Vem har plockat kornen till färger? Van Gogh blandade sina färger själv. Expressionisten. Liksom Cézanne, Gauguin. Dalí, Leonardo da Vinci. Ja, dessa apor må tala om rörelse. Ja, Robban, brodern som har rest sig. Från mörker till ljus. Ja, Robert, Robban. Ja, inte vet jag om det hörs eller om jag tycker för mikrofoner. Jag har ingen aning. En sommar för 25 år sedan. Eller 24 år sedan kanske det var. Så var det nog. 97. Och där är den nu. Men nu är det en annan skepnad. I denna. Vi har bytt skepnad. Ja. Så tror jag vi stannar här.
Sen Mikael. Slå ner det onda, slå ner den onde med all kraft. Vi tar till oss Jesu kärlek.